Hej! Jag heter Marie Rödemark och jag är lärare i svenska och franska. Föreläsare. Jag föreläser i språkmetodik och språkpedagogik och ledarskap. Och jag har varit lärare i 35 år. Jag älskar språk. Jag har skrivit 10 böcker i franska, hur man lär sig franska. Men grunderna är ju ungefär samma. Jag kör live varje söndag klockan 12. Och det här är en nästan live som jag kallar det. På söndag ska jag vara farmor. Jag ska passa mitt barnbarn och då kan inte jag spela in. Men jag kommer vara med i chatten. Jag lägger ut den här filmen på söndag klockan 12 och jag kommer vara med i chatten. Och det bästa är att då passar jag på att spela in från olika ställen. Det tar så lång tid att åka härifrån till Östersund. Men nu kan jag spela in lite granna på vägen. Så jag tänkte ta första stoppet på Grädda i Åre. Grädda är ett café. Och de har världens godaste mandelcroissanger. De gör mandelcroissanger på gamla croissanger. Sådana som inte har blivit sålda. Och just de mandelcroissangerna är min svaghet. Då kör vi. Det är fantastiskt väder idag. Så ja, ni kommer få se Åre, Duved och vägen till Östersund från sin bästa sida. Jag har hängt upp kameran i backspegeln. Så jag behöver inte hålla i den. Och jag behöver inte göra en massa saker. För att det är inte trafikfarligt. Jag bara pratar. Tittar på vägen och pratar. Det här är lite mer avancerad svenska. Det är nybörjare kan titta också. Det finns undertext redan från början. Det finns undertext på svenska. Så att ni verkligen kan läsa vad jag säger. Och om det är svårt att förstå så har Google översatt på Youtubes översättningssida där man lägger till undertexter. Så jag har 123 språk brukar jag lägga ut. Ja, det är fantastiskt väder idag. När jag var hemma nu så har jag fått ett problem. Jag vet inte om ni har samma problem. Men jag råkade glömma en banan. Och ni vet att om man glömmer en banan så kommer det gärna bananflugor. Och jag vet inte hur många bananflugor jag har i mitt kök just nu. Det är lite irriterande. Ja, då kör vi. Det är ungefär 9 kilometer mellan Åre och Duved. Telefonen svajar lite, men det är ju bara för att jag kör. Och det är lite guppig väg precis här. Ja, så jag har bananflugor i hela köket. Har ni några bra tips på hur man får bort bananflugor? Alltså, de förökar sig otroligt. Jag hoppas ni inte hör motorljudet för mycket. Ja, jag ska först åka till Grädda och köpa en mandelcroissant. Och sen så ska jag vidare, jag tänkte köra till Copperhill. Det är ett hotell som ligger på höjden. Och så ska jag visa er det huset som Zlatan ägde. Han har sålt det nu, det var något år sedan han sålde det. Men då ska ni få se Zlatans hus. Jag ska vända på kameran nu så ska ni få se centrala Duved. Duved är inte så stort. Vi har en mack till vänster. Den håller de på och bygger på så det är lite krångligt att tanka.
får man köra i 40. Den här parken på vänster sida kallas för Kärleksparken. Det är ett glashjärta där som lyser. Till vänster har vi Ica Nära. Det är den där lilla butiken. Och till höger finns Fjällsport. Det är en affär där de säljer saker som hör till vintern. Och till vänster här har vi en världens bästa restaurang som heter Myran. Och där kan jag beställa helt fantastiska blåmusselsoppa. Jag älskar alltså musselsoppa. Men jag tål inte vitlök, men de fixar det. Och till höger här har vi också en restaurang som heter Miss Maggie's. Och där kan man sitta ute och äta perfekt idag. Till vänster här så har vi en hundbutik. Där man kan köpa hundsaker. Och så finns det även en frisör där. Rakt fram här så ser ni Duveds kyrka. Det är en träkyrka som byggdes kanske 1920. Otroligt vacker. Här har vi ett sånt där speciellt moln. De kallas något speciellt, men just nu kommer jag inte ihåg det. 1,5 kilometer hemifrån min dörr så finns skolan. Så nu kommer Duveds skola här till vänster. En nybyggd skola. Det här är bara 3:e läsåret som vi är på den skolan. Ni ser att träden börjar bli lite gula. Till höger så har vi sporthallen som hör till skolan. Här måste man köra i 30, för det måste man göra när man kör förbi en skola. Vi har många som idrottar här, så här kommer en rullskidåkare. Det ser tungt ut, det är lite uppförsbacke här. Här får man snart köra i 40 i alla fall. Så här ser det ut där jag bor. Till höger här så har vi bussbolaget där alla bussar kör ifrån. Heter Saxvallen. Till höger så finns det ett hotell som heter Mullfjället. Och sen är det privata villor och hus. Det är många som bygger här. Det är attraktivt att bo i Duved och Åre. Och det är väldigt dyra huspriser. Man ser fjället här borta. Det är Åreskutan. Och där nere så ligger Indalsälven. De flesta säger att vi har fantastisk natur här. Och det har vi. Vi har helt otrolig natur. Och många som bor i andra länder tycker att vi har väldigt grönt. Och det är mycket träd, mycket gräsmattor, mycket blommor, mycket växtlighet. Så, och sen är det ju en utsikt som är fantastisk. Här, precis bredvid här så går järnvägsspåret. Så ska man åka hit så åker man precis bredvid den här vägen. Här till höger så finns Tegeforsen. Indalsälven är hela tiden bredvid. När jag åker till Östersund så åker vi förbi Indalsälven hela tiden. Den är på min högra sida hela tiden. Jag kör vidare. Jag ska stanna på Grädda. Där är ett jättemysigt fik. Jag ska visa hur det ser ut. Här kan man svänga upp till Tegefjäll. Det finns
massor med villor där. I många utav villorna så är det ingen som bor fast boende, utan det är semesterboenden. Här har vi en lift som går upp. Det är barnliften. Och sen har ni Åreskutan med ett fantastiskt moln uppe på. Det ser nästan ut som ett rymdskepp. Ett flygande tefat eller något. Oj! Här var det ett litet gupp. Vilket otroligt moln. Det känns som molnet bara blir större och större. Det är ganska coolt med moln. Jag har sett ett sånt där moln en gång förut. Och då sken solen på det. Det var solnedgång. Så då var det alldeles rött. Ett rött moln som såg ut som ett rymdskepp. Ja, vad tycker ni om naturen? Visst är det vackert? Det börjar bli höst. På nätterna har vi nästan minusgrader nu. Det har varit minusgrader någon natt. Och sen har det varit kanske 3-4 plus. Och det är nästan norrsken varje natt. Men norrskenet kommer mellan 12 och 1 på natten ofta. Och då sover jag. Jag har gjort en liten kortfilm om norrsken. Jag tog några bilder på norrskenet en natt. Och sen gjorde jag bara en liten shorts. Men jag tycker det är helt fantastiskt att titta på de här bilderna. Det är faktiskt första gången som jag lyckats att fotografera norrskenet. Men så här ser det faktiskt ut väldigt många nätter. Det är partiklar från solen som kommer in i jordens atmosfär. Och man kan se det här nästan ända till södra Sverige. Visst är det väl helt otroligt med norrsken. Det är bara att njuta när himlen bjuder på sånt här fint spektakel. Jag tänkte att jag ska filma hela vägen till Grädda. Och sen ska jag ta med er in på Grädda. Så ska ni få se. Ja, snart är vintern här. Jag ska göra ett stopp till. Därför att igår, jag jobbar på förmiddagen i Järpen och sen på eftermiddagen i Duved. Och igår så sprang det upp en älg precis framför bilen. Så jag fick tvärbromsa. Jag har nog aldrig bromsat så hårt i hela mitt liv. Och jag stannade 3 meter från älgen. Så jag hade väldigt tur. Men när jag var 1-2 kilometer ifrån skolan i Duved så fick jag punktering. Så jag körde med punktering så däcket är helt förstört. Jag måste ha fått punktering för att jag bromsade så fruktansvärt hårt. Så jag måste till däckverkstan i Järpen och byta däck. Det är lite knasigt. Här ser ni backarna. Man ser de här, där har ni backar. Det är snö där på vintern. Och sen breder Åre ut sig. Och här ser man faktiskt Indalsälven också. Så om man tittar där så ser ni Indalsälven. Och bergen är mycket högre än vad det ser ut på kameran. Det är som att kameran inte riktigt kan visa hur höga bergen är. Här är det 40. Då får jag sakta in. De har gjort så att det nästan är 40 i väldigt många städer just nu. Så de har ändrat hastigheten. Nästan i hela Östersund så är det 40.
Här har vi nationalarenan. Så om ni tittar på skidor på vintern när det är skidtävlingar, världscupen i Åre, då är målet här vid nationalarenan. Nu ska jag snart svänga upp. Men ni ser, här är Indalsälven och järnvägsrälsen och Åreskutan. Det är ganska otroligt. Och färgerna är fantastiska. Nu ska jag snart svänga till vänster, för här har vi Grädda. Som har mandelcroissanger. Jag hoppas verkligen att de har det idag. Nu blinkar jag vänster. Det är ju arbetsdag idag. För mig är det torsdag idag. Så det är arbetsdag idag. Oj! Och därför sitter det nog inte så många ute på uteserveringen här. Det kanske är för kallt också. Vem vet? Nu ska jag stanna här. Nu ska vi se ifall de har croissanger. Jag kanske ska ta med mig bilnyckeln. Det är bra. Jag ska se om jag får filma där inne. Grädda har väldigt god glass. De har varit med i sådana här glassmästerskap. Sverigemästerskap i glass. Och vunnit, kom inte i alla fall på första, andra, tredje plats. Här har de croissanger och pain au chocolat. Men när man tittar i vagnen så fanns det inga mandelcroissanger. Här kan man sitta ute och fika. De hade inte mandelcroissanger. Det skulle komma imorgon. De kanske bara har det på helgen. Men jag köpte ett pain au chocolat. Pain au chocolat. Ganska gott det med, men inte som mandelcroissanger. Nu ska vi köra vidare. Och jag tänkte att vi ska köra upp till Björnen. Och där finns ett hotell som heter Copperhill. Och det är ett jättefint hotell. Jag har faktiskt aldrig sovit där. Man kanske inte sover så ofta där man bor själv. Men däremot har jag varit där många gånger och ätit frukost. På fars dag så brukar vi åka till... Eller förut, när Jonathan var liten så åkte vi till Copperhill och sen så tog vi en frukost. Och sen har de en spa-avdelning. Och där har de som bassänger som är... Några är varma och några är kalla. Och några är inne och några är ute. Så nu ska vi åka till Björnen. Och det är ungefär 1 mil dit. Vi ska få se lite grann när vi åker genom centrala Åre. Nu åker vi, station Åre är till höger. Här kommer ett gupp. Nu kommer kameran hoppa hit och dit. Ser ni solen i bak där framme? Lyser från en klarblå himmel. Jag tycker det är så fantastiskt. Nu äter jag lite pain au chocolat. Jag har inte riktigt ätit frukost idag. Så här ser Åre ut. Ja, här till vänster har vi Åre gamla kyrka. Och på en av mina live så var jag ju där. På Åre gamla kyrka och gick in och visade hur det såg ut där inne. Det här huset till vänster här, där gick min äldsta son Johannes på dagis. Det heter förskolan Filuren. Det här huset här framme som är i trä kallas för produkthuset. Och där finns bland annat Åre bageri. Och sen så finns det Gottis, alltså där man kan köpa massor med godis. Och precis efter det här huset så har vi
Systembolaget och Konsum och apoteket här till höger. Och om man kör över bron som är här till höger, då kommer man till station Åre och Jumpyard. Och under bron så finns det skateboard, där man kan åka skateboard och sparkcykel. En sån här bunker eller vad man ska säga. Där man kan, ja, jag brukar säga att Åre är som Sveriges största fritidsgård för vuxna och ungdomar. Ja, nu har ni sett centrala Åre och ni har Indalsälven precis där. Och jag stänger av nu tills vi kommer till Björnenbacken. Ja, nu har jag svängt av E14 och ska köra upp för backen här till Björnen. Fantastisk himmel. Här har de en ridskola, ett ridhus. Därför varnar de för hästar. Här har vi någon som cyklar upp för den här backen. Då måste man ha starka ben. Det finns, här uppe vid Björnen så finns det sån här cykeltrail där man kan åka i velodromsvängar och i gupp och hopp och allt möjligt. Min man brukar åka där. Man tar inte liften upp utan man cyklar upp för och sen cyklar man ner för. Här har de lagt ny asfalt. Wow. Det var länge sedan. Alltså, det hade behövts sedan länge. Jag tycker de här husen är så fina som är i den här backen upp. Det här är som en serpentinväg. Det är så brant så man måste åka på tvären. Så det blir nästan 360 graders kurvor. På vintern är det väldigt halt. Men vi ska jättehögt upp. Här kommer en till sväng, 90 graders sväng nästan. Det här är som att köra i Norge eller i Alperna kanske. Då har man också såna här svängar för att det blir så brant annars. Serpentinväg. Här är också ett ganska stort skidområde och här kan man åka både längd och slalom. Och det finns otroligt mycket hus här. Och i alla de här husen bor de flesta inte permanent. Det är inte fast boende. Här står det på bron: välkommen till Årebjörnen. Den här klippan som vi ska åka till, den kallas för Nalleklippan. Eller ja, jag brukar säga Nalleklippan. Oj, här ska jag köra 30 bara. Nu ska vi klättra upp ända till Copperhill. Så ska ni få se så otroligt högt upp där. Jag svänger till höger. Nu kanske det blir väldigt guppigt. Här är det 50. Otroligt. Jag tycker det är kul med de här ledkryssen. Att de har satt upp ledkryss för att skilja på vart trottoaren är och var man får cykla. Men här finns det väldigt mycket väldigt dyra hus. Här är det också ganska mycket serpentinväg. Vi kommer klättra upp för hela vägen ända upp till toppen. Här var det en varningsskylt för att det var någon bil. Ja, det var 2 fyrhjulingar som stod här. Här får man köra ganska långsamt. Men ni ser vilka villor. De här skulle man aldrig ha råd att köpa. De kostar säkert 9-10 miljoner. Men det är som parhus.
Alltså det kan vara 4 lägenheter i ett hus. Och ju högre upp kanske desto dyrare blir de. Vissa hus har gräs på taket. Och det har man väldigt ofta i Norge. Ni ser det där huset. Det har gräs på taket. Det till och med växer lite buskar på trä. Och där också. Ser ni det där huset? Det är väldigt vanligt i Norge att man har gräs på taket. Och jag vet faktiskt inte varför det är bra. Det kanske blir bra för att det är bra för miljön. Och det kanske är bra för att det inte kommer ut så mycket värme. Jag vet inte. Men det är många norrmän som äger hus här. Och sen följer vi ledkryssen här. Upp. Och så ska jag visa vilket hus Zlatan byggde. Han byggde ett hus här, men för några år sedan så sålde han det. Här är det väldigt brant faktiskt. På vintern kan det bli väldigt halt här. Men tyvärr är det inte många som bor i de här husen. Utan de har det som fritidsboende. Man kan ju undra vilka människor som kan ha ett fritidsboende som kostar 9 miljoner. Ja. Men vi alla är ju olika och har olika mycket pengar. Här kommer en kurva igen. Det är skarpa kurvor här. Och där kom det där molnet igen. Det ser helt annorlunda ut från det här hållet. Men det är lika vackert. Här kommer en till kurva. Jag vet inte vilken höjd vi kommer på nu. Men det är ganska högt faktiskt. Och så ska jag visa er den fantastiska utsikten ifrån Copperhill. Det heter Copperhill. För copper är ju koppar. Och hill är kulle. Och alldeles inte långt härifrån så bröt man koppar. Så det finns så heter frö- och koppargruva. Och därför så heter det Copperhill. Jag tror faktiskt att det finns koppar i marken här. Jag vet inte om hotellet är öppet. Jag hoppas det, så kan vi i sådana fall gå in i det. Ni ser, jag kör fortfarande upp. Och stora hus. Jag kan tänka mig att sådana här hus har de i Alperna och då kallas de för chalet. Här har vi en 90 graders kurva igen nästan. Och sen så har vi hus där framme med gräs på taket. Och så kommer en 90 graders kurva igen. Så vi kör upp för hela tiden. Och det ena mer fantastiska huset än det andra finns här. Och nu kommer vi till Copperhill. Och jag stannar här. Där framme är hotellet. Men där är Zlatans hus som han byggde. Det är liksom byggt utåt. Väggarna går utåt. Så det ser nästan ut som en båt. Nu är det inte Zlatan som äger det där huset längre. Men det huset byggde han. Och vilken utsikt. Jag måste ta bort kameran. Den här utsikten hade han från sitt hus. Jag ska stanna där framme vid parkeringen. Så ska jag visa vilken vidunderlig utsikt det är här. Ja, det står en massa bilar här. Så det kanske är öppet. Jag parkerar här tror jag. Oops. Här vill man ju inte köra ut för. Nej, det var reserverat där. Jag får parkera lite längre. Alltså titta på den här parkeringen. Det finns inget skyddsräcke. Och det är bara rakt ner. Där vill jag inte parkera. Tänk att parkera där när det är halt. Jag kör hitåt. Här kan man kanske parkera.
Oops, här måste jag egentligen betala. Det ska jag göra. Det är Aimo. Återkommer snart. Nu är jag på parkeringen vid Copperhill. Och det här molnet är så fantastiskt. Det känns som jag har beställt molnet för att det ska vara vackert. Jag pratar ju om parkering. Det var inte så brant som jag trodde. Här kan man parkera, men man kan ju ändå åka ner för backen. Jag älskar de här ledkryssen. De finns på fjället. Och nu ska jag visa utsikten. Här har vi Åreskutan. Åreskutan. 1420 meter över havet. Den där kallas för Blåsten. Och där ska man helst inte åka skidor. Och sen så ser man hela Indalsälven här. Ska försöka ta mig lite närmre. Det är nästan spegelblankt idag. Det här är naturen som jag bor i, som jag ser varje dag. Det må ju vara en lisa för själen, säger man. När någonting är väldigt bra för hur man mår så brukar man säga att det är en lisa för själen. Och här ser ni, så speglar sig berget och skogen i vattnet i Indalsälven. Här har ni alla hus med gräs på taket. Ser det ut som ett vykort? Det är helt galet. Och här har vi då hotellet Copperhill. Jag ska gå och se ifall jag kan komma in där. Ni ser, det är ett ganska stort hotell. Det står ju många bilar här. Och sen är det den här utsikten och det här fantastiska molnet. Nu ser det mindre ut igen. Här har de en ren. Eller det är kanske, ja men det ser mer ut som en ren än en älg. Eller kanske är, nej. Och den är upplyst på vintern. Och det här heter Copperhill Mountain Lodge. Nu ska vi se, jag tror inte det är öppet. Vi ska se ifall dörrarna öppnar sig. Det gör de. Wow. Nu ska ni få se hur det ser ut här. Ni ser att det är, här kan man sitta i vestibulen. Och sen så har ni, här är alla hotellrum. Här har ni en kopparskorsten. Och sen är det ganska coolt för hela den här väggen är gjord av koppar. Jag ska fråga om vi får gå in i spa-avdelningen. Nu fick jag faktiskt komma in i spa-avdelningen på Copperhill. Och det är jätteroligt. Jag ska visa, jag måste vända på kameran. Här har vi en bastu. Det är ganska varmt här inne säkert, men jag tycker det är väldigt snyggt. Copperhill är som ett designhotell. Så allting är så otroligt uttänkt. Här är det en bastu. Det är jättevarmt här inne. Här kastar man slänger vatten på bastun så att det ska bli ännu mer ånga. Och det har varit jättevarmt här inne. Det ser nästan ut som det är bränt där uppe. Jag har väldigt svårt för att basta för jag har lågt blodtryck så jag håller nästan på att svimmar.
Här har de en liten utepool. Man får inte ta med sig glas ut. Så här kan man lägga sig i utepoolen. Ni ser. Oj! Nu satte en fläkt igång. Det är nog för att inte på vintern. Nu håller de på och gräver här. Jag vet inte vad de ska göra. Men här går en skidbacke. En dusch. Om man vill duscha efter man har basta. Och här kan man beställa säkert drycker och smoothie och ta en frukt. Här kan man chilla, relaxa som det heter. Har ni sett vad smakfullt det ser ut? Och här är en liten bassäng. Och det som är så otroligt är att där framme så kan man lägga sig alldeles vid kanten där. Och så ser man ut på fjället. Och här speglar sig faktiskt himlen och skogen i vattnet. Sen finns det behandlingar. Man kan göra olika typer av behandlingar här inne. Man kan beställa olika massager och spabehandlingar. Här är det också otroligt smakfullt. Alltså jag tycker det är vackert. Jag tror inte man kan titta in i ett behandlingsrum. Nej. Ja, här har vi badat många gånger med Jonathan. Men just där framme så är det ju helt magiskt. Jag tror det är ganska dyrt att bo här. Det är inte jättebilligt. Men det kan nog finnas stunder då det är billigare. Och här har de en annan bassäng och den här är väldigt grund. Det kan man nästan bara ligga och flyta i. Men man har ju samma utsikt här. De har lagt vattenkanten precis vid... Den här vattenkanten ligger ju precis så att det ser ut som man nästan kan simma ut i naturen. Ja, jag har aldrig bott här, men vi har ätit frukost och vi har badat här flera gånger. Ja, vad säger ni? Visst är det helt otroligt att det finns sådana här hotell? Ser ni? Jag ska gå vidare och se ifall jag får gå in i matsalen. För de har ganska häftiga... En ganska häftig staty utanför vid restaurangen. Jag ska ta mig igenom, men jag vill inte filma några människor. Jag tar med er dit. Jag fortsätter att gå. Jag är jätteglad att det var öppet. Och den här statyn ska jag berätta lite mer om sen. Jag har fått en bok som jag kan visa och läsa innantill. Och eftersom det heter Copperhill så är ju väldigt många detaljer gjorda i koppar. I kopparfärg. Nu ska vi ta oss, där har ni en bar. Och vilken cool lampa, den här, stor och cool. Det är lite mycket folk här just nu. Jag vet inte riktigt vad det är. Sveriges lärare här. Det är en konferens för Sveriges lärare, eller? Så man kan ha konferenser här också. Nu är jag ute på däcket, altanen eller vad man ska säga. Så här har ni hotellet. Och det här är ett konstverk som jag måste läsa innantill vilka det är. Men det är en känd konstnär som har gjort de här.
Och de här lyser på vintern. Ni ser. Efter jag har varit här på Copperhill så ska jag läsa informationen om de här statyerna. Här är det också väldigt smakfullt. Här kan man sitta ute och idag är det ju som fantastiskt väder. Så egentligen skulle man ju sitta ute och sola. Eller sitta ute och fika, ta en kaffe. Och från den här terrassen så ser man hela Åre. Och rakt ner här är det huset som Zlatan ägde. Så han bodde väldigt nära Copperhill. Ja, jag ska snart lämna Copperhill. Det där molnet har förvandlats nu. Så det har lösts upp lite grann. Det har kommit lite flera moln. Här har ni dvärgbjörkar. Det är björkar som inte blir större än så där, hur gamla de än är. Det är för att vi är snart ovanför alltså det är precis på trädgränsen. Ja, vad tycker ni om det här hotellet? Ganska fantastiskt. Jag kanske ska ge mig själv i 60-årspresent att bo här med Thomas en natt. Jag hade ju covid när jag fyllde 60. Så jag kunde inte ens äta något. Allting smakade kemikalier. Det var inget gott överhuvudtaget. Ja, vad ska jag göra nu? Jag ska ta mig vidare till Järpen där jag ska byta däck eftersom jag höll på att köra på en älg och fick punktering igår. Sen ska jag ta mig vidare till Östersund. Jag ska vara farmor och passa Zacharias jag ska hämta honom från fritids och sen så ska jag sova med honom i natt. Och sen så ska jag lämna honom på skolan imorgon. Och sen ska jag hämta honom från skolan. Och jag ska åka till Duved då. Efter jag har hämtat honom. Men då hinner jag träffa Jonathan. Och jag ska övningsköra med Jonathan både idag och imorgon. Och lille Zacharias som bara är 7 år. Han går på träning. Han går på tyngdlyftsträning. Så jag ska vara med honom när han går på tyngdlyftsträning ikväll. Så vi ska mysa. Jag kikar in lite grann på restaurangen. Men restaurangen är alldeles full med folk. Men det finns kopparlampor även här. Så ser det ut i restaurangen. Ja, på min väg tillbaka så tog jag lite bilder där man kan sitta och jobba och äta. Och där är skiffer. Skönt att sitta i sofforna och fåtöljerna. Och titta på elden kanske. Och där borta har vi receptionen. Och kopparväggen som är gigantisk. En liten rundtur i 360 grader på hotellet så att man kan se. Det är ändå ganska många våningar upp. Vad kan det vara? 4 våningar. Och sen så är det på båda sidorna som man kan bo. Och här har man ju utsikten mot Åreskutan. 360 grader Copperhill. Ja, och hit om ni är i Åre så kan ni i alla fall ta en kopp kaffe här. Det får man göra. Ja, jag fick en bok som handlar om Copperhill och här kan man läsa lite granna om konsten på Copperhill. Jag bläddrar i boken. Här är när de satte dit de här huvudena. Det är Petter Stordalen som äger hotellet.
Han har väldigt många hotell överallt. Den här är Charlotte Gyllenhammar som har gjort, och den statyn heter Ute. Charlotte tillhör de främsta bland de konstnärer som arbetar självbiografiskt. Den lilla flickan kan vara hon själv. Ja, här har vi de här ansiktena. Okej. De här är tydligen framför helikopterplattan. Det är 2 stora lysande skulpturer av spanjoren Joan Plensa. De syns från alla våningar och fyller hela uteplatsen med sin närvaro. Det är ett samtal som pågår mellan 2 kvinnor, blundande, som en inre dialog. Ja, Charlotte Gyllenhammar har gjort den här statyn. Som vi såg. Här har vi han som har gjort de här huvudena. De lyser. Och jag tänkte säga hej då till er ifrån en blå himmel. Ifrån en ganska okej värme. Och sen kan jag ju ha de här som bakgrund. Det är inte ofta man har de här statyerna som bakgrund när man ska säga hej då. Ja, vi ses nästa söndag och då hoppas jag att jag är live. Men det här är ju väldigt bra att spela in i förväg ibland. För då kan jag ju åka mellan olika ställen. Hej då alla fina! Och det finns undertexter. Så ni kan titta på det och lär er många ord. Och njut av min natur här uppe i Duved, Åre kommun och Åre. Och just nu är jag vid Copperhill. Stora hotellet Copperhill. Hej då!